el- och energiprogrammet. Make it work. Det här programmet är till för dig som gillar el, elektronik och teknik och som vill jobba praktiskt. Här finns framtidens jobb. Därför är el- och energiprogrammet det rätta valet. El- och energiprogrammet ger dig en bred utbildning. Du får lära dig produktion inom elektronik, installation och distribution av el- och energisystem samt kommunikation och IT. Du får även lära dig hur man installerar och lagar elanläggningar. Under utbildningen kommer du praktiskt få jobba med flera saker och du tränas i förmågan att samarbeta, möta kunder och planera för material och verktyg. En stor del av din utbildning gör du ute på ett företag. El- och energiprogrammet är ett yrkesprogram som på Thomasgymnasiet har inriktningen elteknik. Vad tycker du är roligast här på elprogrammet? Nej, men att det är varierat. Man gör inte samma saker varje dag. Man sitter inte bara i en bänk heller och bara läser. Jobba lite praktiskt också. Elteknik. På elteknik får du installera, underhålla och reparera olika el- och energisystem för hushåll, företag och industrier. Du får också lära dig att installera passage och i säkerhetssystem samt tv och datanät. Efter utbildningen har du möjlighet att jobba som till exempel installations- eller distributionselektriker. Tillsammans med de gymnasiegemensamma ämnena och dina individuella val läser du elektroteknik, energiteknik, mekatronik, datorteknik, installationsteknik, kommunikationsnät och mycket mer. El- och energiprogrammet på Thomasgymnasiet. Vi tror att du som väljer det här programmet är en person som är både praktisk och teknisk. Vi tror också att du kommer vara med och hitta smarta energibesparande lösningar för en klimatvänligare framtid tillsammans med oss. Du som läser el och energi och som inte vill börja arbeta direkt kan även välja till kurser som ger dig grundläggande behörighet till högskolan. Vad är du här för något, Oskar? Jo, här står du och jobbar på fram- och backkoppling av en elmotor. Ja, det ser komplicerat ut. Ja, lite kanske. Men du har lärt dig mycket under åren. Ja, absolut. Hur trivs du på elprogrammet då? Jo, jag trivs bra här. Jag tycker det är trevligt att vara här. En bra linje. Lär du dig någonting? Ja, absolut. Jag lär mig mycket. Teknik College Mälardalen. Sedan 2017 ingår el- och energiprogrammet i Teknik College Mälardalen. Det innebär bland annat att du har möjlighet att studera mer än 2500 poäng. Kurser som skolan tar fram tillsammans med näringslivet.